Niklas, det har gått några veckor efter skadan nu. Vad är din status just nu? Ja, men status är ganska bra. Det känns bra i baksidan framförallt. Ja, tränar på ganska bra och vilar lite. Tränar på igen. Jag känner mig ganska redo. Hur har det varit den här tiden att stå bredvid? Ja, inte så jävla kul. Framförallt på matchdagen har varit nervöst. Inte positivt spänt liksom som det brukar vara, mer liksom, nej, inte bra. Jag gillar inte sitta utanför, men samtidigt har jag kunnat träna på ganska bra, så det är helt okej ändå. Hur är det med träningen nu då? Kan du vara med fullt ut på träningarna? Ja, det kan jag. Alltså nu, jag har ju fått vila. Vi hade några lediga dagar och även ja, vilade lite idag, var i spelet idag vilade jag lite för att sen köra imorgon, men det handlar mer om att man liksom tänka smart liksom, så att man fokuserar på matchen istället för att träna hela veckan när det är viktigt att man kan spela matchen. Men jag kan göra allt, sen får vi se hur det går i match. Du hade en väldigt bra form innan skadan. Hur känner du att du har kunnat bevara den formen under den här perioden? Ja, det återstår fortfarande lite att se, men det känns ganska bra. Har kunnat träna nästan 3 veckor nu på plan, några dagar i veckan, och samtidigt kör fysiskt i gymmet på eftermiddagen sen. Så det har kändes bra, att få massa touch och avslut framförallt. Så jag känner att jag har kvar den bra formen med bollen och fysiken. Den tror jag inte, det har hänt så mycket på 3-4 veckor. Det jag har kört på ganska mycket, så att jag tror det är bra. Så då är känslan av att du är tillgänglig för en matchtrupp på onsdag? Ja, det kommer jag att vara, om inte det händer någonting imorgon. Det vet man ju aldrig om man skulle skada sig igen. Men nej, jag kommer nog vara med i truppen och hoppas också att jag kan få spela.